där han gjorde 27 sekunder på sista 200 meterna. Här är ledaren av trestegsfinalen Daniele Greco. 17-15 är toppresultatet hittills i tävlingen. Och det är långt! Vilket skutt av Daniele Greco! Det är ju över 17.50, till och med kanske över 17.60. Det är ett sagolikt trestegshopp av Daniele Greco. Här får vi nu börja titta på topplistan över längsta hopp i Europa genom tiderna. För Daniele Greco, han hade ett personligt rekord på 17.28 innan det där hoppet. Men det där är ju ruskigt, ruskigt långt trestegshopp. För Greco som väntar. Mätningen är klar. Strax resultatet för italienaren som med garanti har säkrat guldet med det där hoppet. Och det är väl extra kontroll av mätningen då. Ja, det är någonstans 17. Ja, de är inte riktigt klara vad nedslagsmärket är. Det är det de fixar. Det kan vara någonstans 17.60 kanske. Vi har pratat lite om den nya italienska generationen på väg fram. Nu rycker ett bevis på detta nu när Greco får en riktig fullträff i tre steg. Står fortfarande och väntar på knä. Fotograferna framför honom. Strax brister han ut i vad då? Italienska delegationen väntar. Greco väntar. Alla väntar. Varför kommer inte resultatet? Daniele Greco. Och det är bra att de äter noga i och för sig, det ska vi säga, så att det inte blir något fel. Är de inte helt klara på vad nedslagsmärket är där han sist berörde sanden? Alltså hade man mätt med måttband så hade det här varit klart för länge sedan. Men 17.70 är det av Daniele Greco. 17.70 av Daniele Greco som persar med 42 centimeter. Och i Europalistan genom alla tider så är det bara 6 stycken som hoppat längre än Daniele Greco. Vi säger grattis till guldet även om 2 omgångar återstår i tresteget. En kille som i fredags fyllde 24 år. Och får han en lika bra lång karriär som Donato så kommer vi att se honom med i toppstriden om en 5-6 inomhus EM framåt i tiden också. Han har haltat en del under det här mästerskapet, det gör han inte nu. Och Dane Rose får inte halta, han måste sätta stopp.